Tjo kanal, nu är vi igång igen. Nu har vi bytt, eller vi, handrem där och spännrulle, löprulle, vattpump. Och för att byta det här nu då, måste dieselfiltret bort. Helst expansionskärle bort. Tingel, tangel och fästanordningar här. Och så lite kablar. Motorfäste. Och även den här hållaren till expansionskärle här. Kran eller påfyllnadstappen till spolvätska. Det är två bultarna där. Och sen sitter det en XZN-bult henne. Den kommer åt här nere. Sen sitter den där och en nedanför. Och den nedanför, den håller en slang med en ståltråd stort sett. Så den är lite rolig. Gör inte misstaget som vissa gör på YouTube, som man ser när det ska gå så jävla fort med de här. Hissa inte upp motorn så jävla högt. För då knäcker ni motorfästet där borta istället. Och det har jag sett på vissa YouTube-filmer att de har hissat upp motorn hit någonstans. Du får fortfarande inte loss det där motorfästet riktigt. Så nu ska jag krypa ner på golvet där. Och så ska jag dra åt den här motorfästet. Och sen ska jag dra åt det här. Sen ska jag ta bort domkraften. Byta bränslefilter. Och det kommer jag nog visa hur man gör. Sen haka fast remmen och börja montera kåporna. Och sen börja sätta ihop hela motorn. Jag plockade även bort oljebehållaren till styrsöverpumpen. Den sitter bara här uppe med en skruv. Det blev mycket bättre plats. Första gången ni gör det här får ni nog räkna med 3 timmar i alla fall. Om ni inte har en guide, då får ni nog räkna med 4. Det är väldigt mycket plockande. Har ni ett steg för steg guide, då gör ni det på 1,5 timme. Om ni har grejer och kompetensen till det. Och är lite rapp i fingrarna, för det är ganska mycket hit och dit. Och då menar jag bara plocka ner den, inte byta grejerna. För det tar cirka en timme själv det. Ställa kam, på med rem, plocka, fixa, dona det. Ta en stund och dränera vatten och grejer, för vattpumpen sitter där. Och sitter med 3 skruvar. Och ha ett vattenbad in under. För det säger splask, så den är blöt. Ja. Så är vi snart ihop med där. Sen ska vi byta en drivknut och ska vi fixa lite bromsar. De är ju vacker. Och så där ser det ut. Tingel, tangel. Så är det. Trevlig torsdag på er. Så hörs vi. Tjo.